pratar om alla de människor som fick så kallad posttraumatisk stress efter det som hände på Drottninggatan för snart ett år sen. Elisabeth Reistad, du har suttit och berättat hur det var för dig. Det är ju olika för olika människor, Anders. Vad är, för det första... Om du, du kanske ska kommentera först vad du hörde här när Elisabeth berättade. Det är, väldigt, det är en stark berättelse. och Det är jättebra att du förklarar det här liksom vad, du, vad du upplevt. Och, och Posttraumatisk stress är i grund och botten så att hjärnan minns starkt känslomässigt laddade händelser mycket bättre. Framför negativa händelser kopplade till stark, starkt hot. Den typen av händelser minns hjärnan extremt effektivt därför att vi ska undvika den typen av händelser i framtiden. Och Det kan man inte i ett modernt samhälle. Och det kan man inte i ett Nej. modernt samhälle, Exakt. Och Det här har utvecklats under hela vår historia och vi har trots allt levt i en värld där Hälften av alla dog innan de fyllde 10 år och medellivslängden var 30 mm. år. Så i den världen full av faror då har den här mekanismen att hjärnan skapar minnen som är väldigt starka för negativt blandade händelser. Men de här människorna sa du tidigare när du och jag pratade, var viktiga för flocken för en del reagerar så starkt. Och andra Precis. går ur sina händelser och inte har mardrömmar och fortsätter sina liv? Exakt. Det är väldigt stor, stora skillnader mellan olika individer. Man såg från, i Vietnam att ungefär 30 av alla återvändande soldater, amerikanska soldater hade PTSD, men inte alla. Så det, det är Förmodligen är det, stora, eh, så är det genetiska faktorer som i alla fall bidrar till att vi är olika känsliga för det. Och Det har nog historiskt varit oerhört viktigt att ha individer i stammen som har den här typen av känslighet att säga, för att som kan skydda andra. Och så där. Det är många saker i din berättelse som jag fastnade för. Det här att känna skuld, som du gjorde. Du klarade det med livet i behåll. Du var inte skadad fysiskt. Och Då får man inte riktigt ta plats med sin berättelse. Känner du igen det? Ja, jag gör det. Och Det är synd att det är så. För att Det här är, har inte att göra med att man skulle vara svag mentalt. Eller att det, har, det är inte något sånt. Utan Den här viktiga larmfunktionen i hjärnan att den skapar starka minnesbilder över den här typen av händelser som man återupplever i form av flashbacks på dagarna eller mardrömmar på nätterna. Och där Små eh, triggers kan liksom dra igång det här minnet. Du beskriver bara synen av lensymbolen kan dra igång det. Liksom. Mm. Det har varit viktigt historiskt att ha det här. Och Jag märker att när man tar upp den dimensionen av det så är det en del som är drabbad av det här som Förstå bättre varför de... Och då plockar det bort en del av skulden och stigmat. Kring. Och då är ju, är ju, går ju behandlingen ut på det som kanske är det man vill göra främst. Undvika. Precis. Att man ska försöka mm. gå emot det. Exakt. och Grunden i det här är att minnen är väldigt föränderliga. Vi tror att minnen är som ett Youtube-klipp som vi plockar ner och tittar på, så stoppar vi tillbaka då, så ser det. Likadant ut. likadant Men faktum är att minnen förändras hela tiden. De uppdateras. De målas om lite grann varje gång vi tänker på dem. Känner du igen dig, Elisabeth? Absolut. Jag har jättesvårt att komma ihåg vad som är sanning och vad som är dröm. Det här, du har ju fått utsätta dig också, precis som... Mm. Som säger, för mm. saker. Vad, har du, vad var det första du fick utsätta dig för? Det första var att bara gå till Olens i, i Lund, där jag kommer ifrån. Skylten? Och se skylten. Ja, precis. Vad hände med dig första gången? då? Det gick ganska bra. Jag kände liksom pulsen ökade, och så där, men det gick ändå bra mm. eftersom att jag var ändå inte i samma stad. Nej. Äh, vad är det, varför gör man så här i behandlingen? Ja, det som händer är att i och med att minnen är föränderliga och det är de för att de ska kunna... Minnen finns inte för att vi ska komma ihåg vår förflutna. Minnen finns för att de ska guida oss till vårt framtida beteende. Mm -hmm. Så de Minnen är instabila, mycket mer instabila än vi tror. Mm. och Det man gör vid PTSD-behandling är att plocka fram minnet av den här händelsen men man mm. gör det i ett väldigt säkert sammanhang, terapisituation eller liknande. Mm. och Man närmar sig det försiktigt. Man börjar kanske med att precis så att du får se symbolen för Åhléns mm. eller något annat. Och så sakta går man framåt. sakta Det som händer då är att när man då plockar fram det här minnet i ett säkert sammanhang då kommer det börja omformas från något som är extremt hotande till något som är lite mindre hotande, eller förhoppningsvis lite mer neutralt. Mm. Mm. Och det känner du, precis vad, vad som har hänt med dig? Absolut. För, för Det man inte kan kontrollera det är ju bilderna som kommer från tv. Det här har varit enormt bevakat. Mm. Exakt. Så, så att Det har ju du fått utsättas för hela tiden. Mm. Vad gjorde du? Stängde du av eller gick därifrån? Eller? Ja, ja, jag har inte ens kollat liksom, nyhetsflödet. Du undvek. Ja, just den dagen när jag kom hem mm. så, så höll jag koll på nyheterna. Vad de sa. Och då var du... jag väldigt fixerad. Då kunde jag inte släppa det. Nej. Om folk pratar med mig. Jag ville liksom mm. titta på tv. Mm. Det, det, mm. det är väldigt klassiskt att man ja. försöker undvika allt som på minsta sätt kan påminna om mm. den här situationen. Mm. Och, och, och det är det som är så synd. för att Det man behöver göra oftast det är liksom inte att lägga locket på eh, utan att man sakta närmar sig det här under kontrollerade former i terapi mm. så att hjärnan får sakta omforma det här minnet mm. till något som är extremt hotande, till något som är lite mer neutralt. Och, och det, man, det är också viktigt att tänka på att de, det brukar klinga av efter 6–12 månader för de allra flesta, rent naturligt. Så det första året brukar vara som värst. Mm. Sen går det vad, händer, vad är det som händer? Nu närmar vi oss ettårsdagen, 7 april, och då känner du direkt, Elisabeth... Ja, det, att, jag blir lätt så påmind om det, bara av känslan. Ah, hur, hur kan det. Hur kan det vara så? Det kan nog vara så att årstid, förutom rubriker, att man påminns av det. på så sätt. att mm. Jag tänker mig att Årstiden eller, eller något annat liksom gör att, att minnet blir mer lättillgängligt. Och det var ju förr, när man levde i en stam, för att det kan vara en, en hotande. Exakt. Situationen igen. Som här, man ska precis. varna alla andra för att undvika. Precis, mm. exakt så. så det var en viktig funktion, de här människorna som känner som. Det det, det det. har förmodligen hjälpt oss att överleva. Mm. Sen är det otroligt jobbigt, <hört> naturligtvis, den som är drabbad. Det är fruktansvärt. Mm. Men jag tror ändå som sagt att det är viktigt att förstå vad, vilken funktion de här mekanismerna har spelat för oss historiskt. När du kom in på psykakuten, på psyk mm. fick du erbjudande om lugnande och sömntabletter? Och sådär. Mm. Det var det första de det frågade. Mm. Även om jag var ganska lugn i situationen då, jag grät inte så fick jag direkt frågan om jag ville ha nåt lugnande. Jag tackade nej. varför då? Jag kände inte att det var... Jag var inte i sånt behov. Jag kunde hantera det, mm. känslorna. Mm. Ska man ta det? Svårt att säga generellt. Man ska vara försiktig med sömtabletter och man ska definitivt vara försiktig med ångestdämpande tabletter vid PTSD. Sen ibland så finns det inget annat alternativ. Mm. Men då ska man välja preparat som är mindre beroendeframkallande. För mm. det är ändå så att hjärnan känner ett enormt sug efter att få bort den här ångesten. Mm. Och finns möjligheten att ta bort det i form av en tablett så kommer det bli väldigt lockande. Mm. Och Tyvärr så kan det då leda till att man behöver mer och mer, mer medicin. Du sa att man har sett historiskt på just soldater som ville ha morfin, för haft... det tog bort den här faran direkt. Precis. Ja. Och, äm, amerikanska krigsveteraner som har återvänt och som har mm. haft PTSD och som har behandlats med morfin. Då, säkert att man menat väl när man har satt mm. in det men de har fått stora problem med det efteråt. I form av, de kan inte sluta ta sina mediciner. Men om man inte har sovit på väldigt lång tid? Då måste man naturligtvis göra det. så att man får väga Kontrollerade former. Precis. Mm. Kort behandling och välja preparat som inte är så från beroende Mm. Du har varit med om en oerhört ovanlig och stor händelse som delas av många. Men det kan ju uppstå även med mindre dramatiska händelser. Är det inte så? Jo, precis. Det finns en missuppfattning att man skulle bara kunna få PTSD om det är något livshotande. Och Så är det inte. Utan Väldigt starka händelser som är personlig kränkning av ens integritet eller mobbning, till exempel, mobbning, till exempel Det kan också ge PTSD. Och numera så räknar man faktiskt med att ungefär hälften av alla människor drabbas någon gång i livet av något som är så starkt så att det skulle kunna ge PTSD. Alla får inte PTSD, men händelsen är stark. Men det är samma typ av behandling, att man ska gå emot precis det som man är mest rädd för? Exakt, och att man ska närma sig det på ett kontrollerat sätt. Mm. Men då ska det vara till exempel med hjälp av en terapeut. Eller så. så att man, eller det kan vara bra att prata med vänner också, eller kanske att skriva ner det man har varit med om. Mm. Men att liksom okontrollerat utsätta sig för det som man kan få via media, så det kan ju då vara väldigt plågsamt. Mm. Nu kommer ju många fler veta vad du har gått igenom mm. och hur svårt du har haft det här mm. året. Mm. Eh, vad är det bästa sättet att närma sig dig? Nu är det ju, vi är ju individer, men mm. är det att alltså ställa frågor till dig? Ja, jag är inte rädd. Jag... Alltså, det är det bästa. För det, det känns mer stelt om, mm. och, och, om alla vet. Det är som elefanten i rummet, nästan. Mm. Det är bättre att fråga och så säger jag så mycket jag känner att jag orkar. Mm, och så mm. säger du, jag att orka inte orkar berätta ja. mer än så. Ja. Mm. Är det ett råd från dig också? Ja, det att tror man jag. ska hjälpa människor genom att fråga? Jag tror det är svårt att säga generellt. Vi skiljer oss alla. Men mm. för många tror jag att det är precis så. Mm. faktiskt. Men, men, men sen är det så. Alla skiljer sig. Liksom. Så mm. Det finns inte one size fits all. Liksom. Tack för att du kom hit. Och, det är viktigt att våga prata om de här sakerna som inte syns utanpå mm. men som finns där, verkligen närvarande.